redan före vår tideräkning kom nya idéer till jägarfolket i Norden. 2000 år av historia som berättas först nu. En mörk sida av vår historia. Man tänkte sig att samer och nybyggare skulle kunna leva sida vid sida. Och det visar sig ganska fort att det inte fungerar så. Och spåren fram till idag. Från att de hade all makt under 1600-talet så har de inte det idag. Det har ju skett en etnisk gränsning. Så här blev direkt upptakten till kolonisationen av lappmarken. Den samiska marken ska inte bara exploateras. Man ska dessutom se till att samer inte beblandar sig med svenskar. Man behövde ett vassare instrument. Och då blev rasbiologin det instrumentet. Om man utifrån skallmätningarna skulle kunna säga att det här är lägre stående människor, då är det ju bara bra om de trycks undan. Samernas tid, måndag 20.00 i SVT 2 och på UR Play.